Ja, då ska vi testa äntligen Rogue Legacy. Jag köpte det här för par månader sedan. Jag var så jäkla peppad efter allt det här spelandet med Binding of Isaac och kollandet på Northern Lions kanal. Och hört om det i lite olika podcast, till exempel Gaming till kaffet. Så tänkte jag, nu måste jag testa det själv. Så köpte jag det i alla fall, och jag är ju en Mac-användare. Jag tänkte inte alls på det, men när jag skulle installera skiten, ja, då gick det inte att köra till Mac. Men nu senast när jag startade upp Steam så har de gjort en uppdatering, typ 16 oktober eller någonting sånt där. Då kan man helt enkelt... Nej! Så! Nu verkar det fungera i alla fall. Ja, hur som helst. Det här är ett roguelike-spel ännu en gång. Som är min nya... Mina nya favoritspel. Och speciellt passar sig bra som Let's Plays, tycker jag. För det går undan, det går fort. Ja, man får välja mellan tre olika karaktärer. Nu ska vi se. Risky Hero, Low Stats. Svag men starka slag. Lady Fae. Spellcaster, Every Kill Gives You Mana. Den också. You're Heavy, Knockback. Då testar jag på den här då, Lady Fae. Och helt enkelt, här kan man bygga upp, man kan köpa mer hälsa. Man kan göra så att man kan hitta blueprints och ge till Blacksmith, och då kan han bygga olika rustningar åt den, och de väger ju. Så här kan man uppgradera så man kan ha tyngre och tyngre rustningar. Och här nere, vad är det för något? Mana, magi. Så man får mer mana helt enkelt. Och den här grejen här, Max Upgrade Knight, då ska man kunna trycka i. Nu kör jag med en PlayStation 3-kontroll, men det funkar hittills väldigt bra. Men det funkar inte att blocka hittills. Jag gillar ju de här. Aha, här kan man även testa hur mycket styr. 16. Så kan man liksom lära sig mer och mer. Jäklar vad seg den här gubben var. Här kan man alltså uppgradera, nu ska vi se lite olika grejer. Jag har köpt ett svärd. Jag spelar typ en timme, en halvtimme eller någonting. Jag har spelat ett svärd. Eller spelat ett svärd. Köpt ett svärd, köpt en hjälm. Ska vi se om vi har råd med något mer. Nej, 525 kostar det och 270 guld har jag. Den här kostar... Ja, men den har jag, equipped också. Ja. Ja, då har jag 270 guld. Då går jag tillbaks till Manor. Och då kan jag uppgradera antingen den eller den. Vi testar att uppgradera den här, den har inte gjort. Och det kan jag göra igen. Och då ser ni, då växer mitt slott, mitt Manor. Så, då kan jag 70 i vikt. Och det här var faktiskt jäkligt. När jag körde Binding of Isaac till exempel, då... Nej. Är det lagg? Är det därför jag går så sakta? Ja. Om någon har sett någon tidigare Let's Play så brukar jag klaga på. Man måste betala alla sitt guld för att komma in. Nu har jag bara 20. Well played från mig. Så brukar jag klaga på att det laggar. Och nu, det här är första gången jag spelar in det här spelet. Det ser ut som att FPSen är extremt låg. Det kanske gör att det blir... Oj, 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 ja. Det är superlågt. Ja. Det känns lite som Castlevania, Vania, i själva uppbyggnaden på spelet. Det är ett slott. Det är ett slott. Och jäklar vilken knockback. Oj, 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 vad segt. Det här går inte att spela. Ja, vi testar den här gången i alla fall. Fan, jag måste köpa en ny dator. Jag kan inte göra så här lite. Här kan ni ju tänka hur det var för mig när jag redigerar mina
Dennis snackar spel. Helt omöjligt. Varför inte jag har gjort så mycket Dennis snackar spel så länge är för att jag har inte bra hårdvara, kan jag säga. Jag har inte bra nog hårdvara. I alla fall, om man trycker tillbaks, då ser man en klassisk så här, 2D-karta. Och helt enkelt, det man gör är att slå sönder inredning. Akta sig för monster. Jäklar vilken knockback. Och döda de här monstren. Oj, oj. Och det jag inte kan göra är att blocka. Det ska fungera att blocka, givetvis. Det går att trycka på Y här inne. Joystick Dead Zone, det vet jag inte ens vad det är för någonting. Vart står det att det blockar? Det här borde jag ju läst. Det här borde jag inte göra i Let's Play. Nu ska vi se. Reset controls, cast spell. Dash right. Aha, jag visste inte hur man kunde dash ens. Special. Special, är det blocken eller? A. Det vill säga Y. Och allting funkar ju som det ska. Men inte blocken. Vad fan är det med blocken? Nej, hur går man ut härifrån då? Ja, visst, det är det, kan jag inte blocka. Ja, skitsamma. Det här kommer ta en stund idag. Ja, i alla fall. De här tavlorna också kan komma till liv. Jag har inte spelat det här mycket, men jag har tjuvkikat ganska mycket på Northern Lions. Allt jag kan för att tacka honom. Någon Lion som är någon sorts husgud när det kommer till roguelike-spel för mig. Det är väl för att vi är samma ålder. Och sådär, lite uppvuxen med samma typer av spel. Det jag gillar med det här hittills, det är den exakta kontrollen i sidled. Och i hopp. När du släpper hoppknappen så slutar. Aj! Oh, jäklar vad lite liv jag hade. Ja, där ser ni i alla fall. Det jag hoppas också på, det är att kunna, till skillnad mot, nu ska jag tabba ut i spelet här och se vad jag har på. Jag har på Screenflow, Joystick Mapper och själva Steam och spelet. Aj, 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 aj. Aja, vi kör igen, vi testar en gång till. Här går det ju lite fortare, känns som. Ja, vi ska köra en low stats, nej. Vi testar den här Spellblade Wall. Så där ska vi se. Du har fått 110 guld. Jag tror inte det räcker till någonting. 120 är det. Ja, 120 är det minsta. Ah, ja, då går vi bara vidare. Och den här kunde jag inte göra någonting heller. Nej, det var ju 500 då var det. Precis. Här kan man hitta mera. Det står blueprint needed. Kan jag hitta mera blueprints helt enkelt. Och blacksmithen kan bygga så olika. Aj, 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 aj. Vilken tröttsam. Det här är egentligen ganska, ett ganska snabbt spel. Det känns verkligen som att spela gammalt Super Nintendo-spel. Nej, inte Super Nintendo. Ja, men jo, men Super Nintendo. Jag bara menar att det blir lagg så fort det är mer än en fiende. Men nu är det lagg redan vid noll fiender, så jag vet inte. Det här var ju tråkigt. Det går bättre när jag inte spelar in, ska jag verkligen säga. Ja, hur som helst, vi testar igen. Den här gången
De där är inte så farliga ändå, de här. De är väl en av de enklare hittills. Men i alla fall, det jag gillade med spelet är positionen. Och jag klagade lite på Binding of Isaac. Jag klagade lite på Binding of Isaac, den var lite oprecis. Just med PlayStation 3-kontrollen. Men den här funkar utmärkt också. Med styrkorset. Det digitala styrkorset. Inte styrspakarna, de analoga. Men det är... Aj, aj, den där glömde jag. Jag kan vara lite för hetsig när det handlar om att liksom spela sådana här spel. För att jag vill oftast bara fram och mörsa. Men jag tror att det är i långa loppet så tror jag att jag kan funka bra. Grejen är, man ska ju helt enkelt spela och uppgradera sin hjälte om och om igen. Och liksom komma djupare och djupare in i det hemska slottet. Som även är slumpgenererat. Varje rum blir olika varje gång. Oj! Kan man hoppa upp och göra lite feglid. Ah, då försvinner guldet. Och det visste jag inte. Givetvis. Då skjuter de eld. Nej! Det känns så drygt. Jag visste. Och här är... Oj! Fan, vilken cool. Den där är jag aldrig testat förut. Ja, varje gubbe har också en magi. Ja, varje gubbe har en magi. Det är lite olika magier. Och varje gubbe har också... Det kan variera i storlek. Det kan variera i styrka. Jaha, där dog jag igen. Det är den där blocken. Alltså, jag skulle ju... Sprint. Blocken där som inte funkar för mig. Jag är liksom irriterad. För ni ser där kugghjulet står ett i ovanför. Då trycker jag på i-knappen så att säga. Och här funkar det. Då kommer jag hit. Undrar om jag ska lägga ner resolution lite. Kanske blir lite smidigare. Vad blir det då för mig? 1000 sådär. Eller blir det sådär? Nej, så här va. Nej. Nu ska jag se. Så här då. Nej, det var exakt samma va. Jag har alltid varit så dålig för upplösning. Sådär, eller? Ja, så. Det kanske blir lite smidigare. Full screen. Jag kanske tar ner musiken lite. Vad är Joystick Dead Zone? Ingen aning. Kanske inte jag ska pilla med. Eller om jag ska special. Y. Special. X. Attack. X. Special. Y. Borde funka. Dash left. Dash right. Det här är faktiskt spelet som har haft bäst. Jag har inte behövt ställa in kontrollen. Det har bara funkat. Jag bara kopplat in min PlayStation 3-kontroll så har det funkat. Underbart. Det är därför jag spelar PC överhuvudtaget. Eller datorspel. PC. Den här är bra på allt. Chakram. Walking Tank. Vi tar tanken. Alltså, för då kan jag babbla mer. Eller dö mindre när jag babblar. Eller vad jag ska säga. Och så uppgraderar jag liv. Nej, jag hade pengar till. Fan, vad lite guld jag har fått sista timmen. Den här då. 200 presser. Perfekt. Nej. Jag kan fortfarande inte. Herregud. Ja, det är lite starkare. Förra gången var det 16 va? Här kan man se. Den här lägger på alltså... 7. I styrka. Ja, skitsamma. Jag hade inte hjälmen på mig. Jo då.
Jag ska se, ursäkta, jag håller på att gå igenom här varje gång, det behöver jag inte göra. Nu ska jag hoppa vidare. Går det, är det lite smidigare, är det lite snabbare? Kanske lite, det är markant. Sen lite senare, då vet jag att man kan låsa kartorna. Jag tror alltid att första rummet ser ut så här. Okej, här inne är det kanske slutbossen eller någonting. Och här är dagboksanteckning, kan man läsa. Hur var det nu? Kungen blev mördad och man ska hämnas. Nej, jag tror ens... Oh! Så det är ungefär som i Blade... Vad är det heter till iPhone? Det här Blade-spelet. Då varje gammal släkting ska ju hämnas på. Oh, eller göra det här liksom samma uppdrag. Ja, men alltså, jag gillar spelet. Jag är inte riktigt van än, men jag känner att varje gång jag spelar så blir det lite bättre. Jag älskar det här med att hoppa och släppa hoppknappen i det läget där du vill stanna. De här 2D-spelen har varit så oprecis. Det är därför jag alltid avskytt Rayman till exempel. Rayman har alltid varit så här gulligt och så, men det har ju, jag gillar ju såna här kanter som är exakt, det vill se exakt vart den börjar och slutar. Rayman ska det vara så här lummigt och grönt och mysigt och så. Ja, de här måste man... Aj, jävlar vad mycket liv det tog, eller? Men vad dålig är. Nej, men herregud vad pinsamt. Fan vad mycket jag dör varje gång så. Ja, det här borde jag klara. Jag har inte spelat så mycket, jag får skylla på det. Nej, men vad är det här? Ja. När man har blivit skadad en gång, då kan man inte bli skadad en gång till i samma fall. Jag är tyst, jag är lite koncentrerad här. Nej. Ja, där skulle jag egentligen kunna bli skadad av det skottet. Jag är inte helt van med de här. De här bollarna, eller vad man ska kalla det. Jag får hålla på och träna på det någonstans. Ja. Här kan man se. Så det är 4 dörrar. En jag kom ifrån. Testa rakt fram. Ja, vad är det här? Det här har jag aldrig sett. Chain, 4x chain. Next. Jaha, det är ju vad jag skulle ha gjort. Ja, jag skulle säkert använda magi. Jag glömmer ju magin hela tiden. Jag är en noob, men det är helt okej. Nej! Varför kan jag inte blocka? Åh, trött jag blir. Jävlar. Amen. Hur mycket guld har jag? 190. Fan också. Men tavlan kommer börja leva. Den jagade mig, ser ni? Nu ska vi testa mana. Så är det. Det där borde jag använda oftare. Oj, massa guld. Härligt. 390. Jag har inte nog mycket med att köpa ny rustning, men... Så här är hur det funkar. Man blir lite starkare för varje gång, lite bättre. Man utforskar lite mer. Även fast slottet är slumpgenererat så lär man ju sig fienderna och av de här grejerna. Det här är ju typiskt träningsrum, liksom bara för att lära känna sig spelmekaniken. Typiskt. Ett klassiskt spel. Oj, där. Oj, perfekt! Ännu mer guld! För varje guldkista blir jag glad.
Ja, det känns väldigt som att jag har fått extremt mycket inspiration från Castlevania, fan! Jag trodde han skulle göra vara i en cirkel. Oh, ja. Lady Winry 2 has been slain by a Doomwoss. The forest is always to the right side of the castle. Bra citat. Ja, så fortsätter man bara så här. Over and over and over again. Jag ska se om det blir någonting jag fortsätter med. Ja, det var Rogue Legacy. Lite kort, lite snabbt. Eller så snabbt kanske inte var. Men... ja, jag hoppas att någon varit glad och glad att se det här. Jag är extremt glad att det funkar till Mac i alla fall. Jag tycker om att folk mer och mer köper Mac så att det går att spela på dem. Även fast det inte går att spela på dem som ni ser här. Den FPSen är ju... Vad var det där? Usch, fy. Herregud. Och ändå så kostar det så mycket. Ah, ja, hej och tack och bock.